我的天上人员弟兄来自于中国，现在是中国的新年，祝大家新年 de kallar mig den himmelske mannen, broder Yun från Kina. Idag är den 3:e dagen av kinesiskt nyår, så jag önskar er alla gott nytt år. Halleluja! Halleluja! 有多少人能够讲一点点中文？ Hur många kan redan tala kinesiska? 对，今天我要给大家，2014年，神要这是天上人给大家要学习一个中文，不 Herren har också 要 i 怕 början 耶稣爱 av 你。 2014 den himmelske mannen att lära er det himmelska språket kinesiska. Halleluja! 不要怕， Var inte rädd. Pujapa. Pujapa. 耶稣爱你。 Jesu aini. 再来一次，不要怕， Pujapa. 耶稣爱你。 Jesu aini. 宣教师，我的妈妈告诉我，宣教师离开中国的时候，很多泪水是告诉我们的弟兄姊妹们，永远不要忘记耶稣爱你。 Min mor berättade att de sista orden som missionärerna, som kommunisterna hade tagit fast, och de skulle utkastas från Kina. Det sista orden de sa till de nyfrälsta kineserna: var inte rädd, Jesus älskar er. 不管遇到什么记录，奉耶稣基督的名祷告。 Och de hade lärt de här kristna kineserna, oavsett vad som händer i era liv, så kan ni alltid åkalla namnet Jesus och han lyssnar till era böner, förböner. 因为我们的传道人下监以后，我的妈妈不是当天的，她像很多的基督徒一路，就渐渐地。 Men mor var ingen stark troende. Så när vindar började blåsa och det blev livsfarligt att bekänna att man är troende, så lämnade min mor den kristna tro. Och hon berättade inte till någon längre att hon har varit en troende, inklusive oss barnen. 在我16岁的时候，哥哥在饥荒之中栽了癌，哥哥在那个饥荒之中饿死，父亲得了一个癌症医治过。 Under de första åren av revolution i Kina så kom det ett hungersnöd. Över 70 miljoner människor dog av hunger. Och bland dem min äldste bror, det förstfödde barnet för mina föräldrar, han också dog av hunger. 一个晚上，我的妈妈甚至把绳子挂在梁上，悬梁自尽，她看不到希望了。 Och efter det så blev min far sjuk. Och han fick en diagnos att han har sista stadiet av lungcancer. Och han har högst 3 veckor att leva. Då försvann all hopp för livet för min mor. Och en natt så förberedde hon ett rep och hon bestämde sig: i natt så ska jag avsluta mitt liv. Jag kan inte leva längre. 就在那个漆黑的夜晚，我的妈妈呢，一刹那，她听到一个声音在呼唤她：“孩子，回家吧，回家吧。” Och min mor, en sen mörk natt, hon stod på en stol. Hon hade ett rep hängande från takstolen. Och just när hon skulle hänga sig själv, begå självmord, så hörde hon en röst som sade: mitt barn, kom tillbaka hem. Jesus älskar dig. Halleluja. Tack Jesus. 我妈妈虽然很久已经没有祷告，没有去教会了，但是神的爱仍然没有离开她。 För över 20 år så hade min mor inte bett en enda gång. Hon hade inte haft någon relation med Gud. Men helt plötsligt så förstod han: Gud har inte lämnat mig. Han vet, han ser min situation. 妈妈突然间被神的灵提醒我，这就是宣教士走的时候说，告诉我们说，一定要奉耶稣的名祷告，耶稣爱我们。 påminde henne de sista orden som hon hade hört över 20 år tidigare från missionärerna. Var inte rädd,
Kom alltid ihåg, du kan alltid åkalla Jesu namn och han kommer att hjälpa dig. 我深夜之中，我的妈妈就把我哥哥姐姐和我们一同叫起来，孩子们， Och mitt i natten så 奉耶 väckte 稣 hon 基督的 oss 名 barnen. 跪下来为爸爸。 Och hon sa så här, barnen, ni måste stå upp. Vi måste börja be och åkalla Jesu namn. Det finns hopp för min familj. Jag har hört Jesu röst. Och han försäkrar oss att han älskar min familj. 中国的文化跟我们西国有一点不一样。中国的文化尽管如此，就五代同堂，小孩子就是要听爸爸妈妈。 Jag vet inte om en svensk mor och far, om de skulle väcka sina barn efter midnatt och säga nu ska vi börja be och ropa till Jesus mitt på natten, att de skulle lyda. Men i Kina så lyder barnen än idag vad föräldrarna säger. Så vi 5 barnen, vi stod upp och sen gick vi till det rummet där min far låg. 那哥哥姐姐和我们一同都跪在一排，跪到这儿，还跪到父亲的身边，奉耶稣基督的名为爸爸祷 Och 告。 tillsammans 耶 med 稣 mina 基督，我们 systrar 需 och 要爸 bröder 爸。耶稣，我们需要爸 nedböjde 爸。 vi bredvid vår fars dödsbädd. Och vi började åkalla Jesus. Vi sa att Jesus, vi behöver dig. Vi behöver vår far. Gör någonting. Hjälp vår far. 我非常喜欢你们唱那个拿门耶稣，耶稣的名真是有 Jag älskar alla sånger som säger namnet Jesus. För att det var namnet Jesus som frälste min familj, som helade min far den natten. 当我们从耶稣的名开始呼求的时候，求神可怜我父亲的时候，突然间神的国降临，我看到父亲。 När vi ropade Herre, förbarma dig över vår familj. 这是我人生中第一次看见爸爸开始哭。 Över min far, och han började gråta. Det var första gången jag såg att tårar rann för min fars ögon. 我们一家人奉耶稣的名，耶稣基督的名开始流泪祷告的时候，不到1个礼拜，我的父亲就是这样的。 Och när vi såg att vår far gråter, han kunde inte längre tala, men han gråt. Så började vi alla gråta, och ett stort mirakel började hända. Inom en vecka så var min far helt helad och återställd från cancer. Och han stod upp från sitt bädd, totalt frisk. Halleluja!